Hjärtligt välkommen till Studio Klagomuren. Visste ni att användandet av mobiltelefon utlöser depressioner? En representativ studie av Göteborgs universitetssjukhus på 4100 personer mellan 20 och 24 års ålder kom till ett alarmerande resultat. Intensiv användning av mobiltelefon eller internet leder till stress och framkallar därmed rädsla, sömnlöshet, depressioner och psykiska sjukdomar. En kombination av intensiv användning av internet och mobiltelefon ökar följaktligen de negativa symptomen ännu mer. Nu måste alltså ett universitetssjukhus slå alarm, eftersom samma fakta sedan år blivit censurerad, även om man det visste bättre. Känner sig nu någon gör sitt äntligen tilltalad?